Hej, välkomna tillbaka till SimCity. Hello. Hej Jonte, det var ett tag sedan vi spelade här nu. Ja, det faktiskt. Så att det har ju kommit massa uppdateringar och nya grejer som... Ingen aning om. Jo, den här, vad heter det? Parken va? Ja, jag skiter den. Det kommer en ny park från den här uppdateringen. SimCity premiärpark som är massa ballonger som flyger omkring i din stad tror jag. Fundera på att köpa den. Kanske ska jag göra det lite senare i episoden här. Prata lite högre, jag inte. Hello! Sen kommer det då en Telia-butik som man kan ha också. Du kan väl berätta lite om den, jag inte. Jag vet inte om man använder den dock. Ja, vi hittar inte den i menyn här någonstans. Så om ni vet vad den är så får ni gärna kommentera. För just nu så... Vi hittar den inte. Så vi vet inte, ska vi göra en ny stad någonstans? Eller det känns som vi är klara på de här. Jag vet inte, jag känner igen oss. Jag köpte precis Tokyo Tower. Tokyo Tower, okej, okay, du. Också en arena igång också. Klockan är 5 om morgonen börjar. Nej, zombies, ja just det, de dör i solskenet. Nice. Ja, det gör de. Som i Minecraft. Men jag har ju det här glättigt kasino har jag. 25 000 minus per dag. Så att det... Jag ska se det går för mitt Empire State. Vi tjänar 26 000 per dag. Om jag sätter på det så ska vi se vad som händer här. Igår tjänade jag 127 000. Ja. Det är dina jäkla arenor som du får pengar från. Ja, det var bara Empire State Building. Och sen så arenan har just börjat sälja en. Det är lite tråkigt. Herregud, jag kan inte ha det där. Jag kan inte ha ett kasin här längre. Jag ska sätta ballongpark här istället. Månaden spelar bort. Okay. Hur mycket kostar ett sånt här kasino egentligen? Ska jag kasino? Nej, men hur mycket kostar det? Det kostade 140 000 sånt. Jaha. Som jag köpte faktiskt. Men jag vet inte om jag ska köpa... Jag har för många turistgrejer nu. Jag har den där brasilianska kontorsbyggnaden. Ja. Empire State Building och... Om jag sätter ner Big Ben så får jag 10 000 om en tjej här. Men jag vet inte om jag ska göra det. Sen har jag något problem med vattnet som de gnäller om grundvattnet. Och så sänka skatten lite så att fler får flytta hit. Vad har du dina? Ja, du har dina på? 11, 10, 10. 11, 10. Alla blir mycket glada helt plötsligt. Vi höjer skatten på industri, för jag vet inte om jag har industri. 13%. Nej, just dra åt helvete. Men inte långt. Nej, förlåt. Jag ska inte säga. Gillar du inte industri? Nej, egentligen inte. Jag sätter dem på 12. Så science fiction tjänar 78 000 per dag. Jävla mycket, faktiskt. Förlorar 9 000 varje dag. Jag säger att ja, min stad håller på att... Gå i konkurs när som helst nu alltså. Borgmästaren, våra elever är duktiga men busiga. De behöver att göra något efter skolan. Om ingenstans att gå kan de börja med olagligheter. Om det är skolan en sporthall är ordnad med ett bibliotek så kan de få eftermiddagsverksamheter. Ajabaja! Jag ska spela eller någonting, vad fan vet jag? Vad ska jag sätta den här ballongfärden? Ballongfärd? Vadå sporthall? Vi har inte ens plats för den. Ballongfärd. Klassrum. Men vänta, vad var de ville nu? Jag vill inte förstöra några byggnader eller så, men... Gymnasieskolan, en sporthall. Kan jag sätta den där? Då får eleverna vara så... Jäklar, vilket konstigt ljud det blev. Det bara... När man satte ner den här. Ingen har köpt en biljett till Monster Beer Show. Det ska bli kul att se de här ballongerna flyga här nu. Alltså, när det är Monster Beer Show i klass så kommer jag typ... Jag kommer nästan ha 900 000 pengar då. Men då kan ju du skaffa en sån här, ett sånt här storverk. Ja, kanske det. Det ska du alltid göra tycker jag. Ja, så ska du använda det då. Ja, båda vinner ju på det. Jäkla bovar. Men jag tycker vi ska faktiskt kolla den här nya regionen som har kommit. Mm, kan vi göra. Mm. Och se om vi kan hitta Telia där eller något. För vi hittar, vad är Telia liksom? Vi hittar inte Telia. Where is Kalaya? Where is? Where is?
tågstation stängd. Fan helvete. Sen bussar inte... på 63 minuter tar det att vänta. Den här herrgården som jag, någon ville att jag skulle köpa, kommentarerna. Jag vet inte, känns som att den bara tar plats liksom. Spårvagn, vad fan är det med det? Har du sådana stora vägar? Nej, jag har ju inte det, men jag får väl uppgradera då. Men ska du ha spårvagn och buss? Ja, bussen går inte tillräckligt. Jag har inte ens en buss till proffsarenorna, jag kanske borde fixa det. Ja, det är alltså, viktigt de att sätta in, de har lagt in ny musik, det är typ spansk musik. Jag vet, jag hörde också det lite innan. Jag sänkte musiken innan. Så fan. Sätt den här vid eller universitetet. Dina bussar är vid mig i min stad här nu. Tower. Och så sätter en där. Och så en mitt framför kasinot. Shit, jag hade rätt mycket bussar på sig. Jag måste också sätta ut många här vid mina industrier här. Industri. Är det ingen som vill åka ballong? Kom igen då! Gud. Alltså varför kan inte de typ köpa en biljett då? Lite robotröst på dig där. Kom igen nu! En ballongfärd skulle vara kul. Åka ballong liksom. Arenor? Ja, de har lagt in en ny flik för det. Okay. Launcher Park, ja. Så jag vet inte, det finns inte mycket kvar att göra. Det enda jag kan göra det är att riva grejer. Till exempel som det här äckliga kasinot. Det är väl nice. Ja, jag river det. Kan jag köpa ett nytt kasino igen? Men glättigt, det är liksom... Liksom jag kan inte ha... Jag kan inte bestämma vad jag ska ha för inriktning på mina städer. Så jag bygger alltid allting, typ. Mm. Till exempel, jag har alltid lite... Elegant, industrier och så. Elegant har jag råd med, men jag kommer inte få sådana kunder ändå, så det spelar ingen roll. Kultur. Vad är det för arenan? Alltså, den känner ju piss. Big Ben. Köp lite snälla. Är det ingen som vill ha? Nej. Jag ska köpa Frihetsgudinnan. Jag kan göra det nu, fan. Jag gör det. Den är väldigt liten, va? Ja. Eller liten, eller liten. Nej, jag kan inte köpa den, för jag köpte Tokyo Tower förut. Men Tokyo Tower kostar ju bara 50 000. Nej, då river vi Tokyo Tower. Hej då. Washington hejdå. Monument. Köper 100 megawatt elektricitet från Stop City. Ja, den är ju så jäkla ful att du använder den som el. Det gör ju du med. Jag är det? Ja just det, jag rev ju mitt elverk här borta. Jag har såhär 575 000 och jag har väntat på timmar. Just det, och här har mina tåg. Då kunde jag haft uppe Tokyo Tower och tjäna pengar. Alltså fan, bara köp en biljett till jävla... Ja, kolla, här har vi det här fina hålet. Jag ska ta en bild på det här till Maxis och skicka det här. Bara, can you please fix this? It's a big hole in my city here, I don't know. Det roliga är att det här huset ligger ju på kanten av död här liksom. Död. Ja, liksom man går ut här bara tillar man ner här sen. Alltså den här jävla tågstationen, för fan, den är irriterande. Herregud. Soptunnorna, vad vill de? Din soptipp är nästan full. Ja, vad har jag ens en soptipp? Boom, boom. Börja bränna soporna då. Jag har två sådana brännare. Jag har fyra. Nej, tre har jag. Okej, nu sätter vi ut en ny tågstation. Eller? Vill du bara börja bränna soporna här nu så är det... Utbildning har jag börjat skita i också nu. Ja, alla studiemedel. Ja. Tror jag. Men börja flyg då. Oh, kolla vilken fint ballong. Ah, ett hjärta flyger runt i min stad nu. Väldigt harmoniskt. Och alla blir glada dit den åker typ. Very... Bara inte krockar i ett jäkla höghus här nu. Alltså om den inte får plats här så är det något fel. Vadå? Okej, nu fick vi har plats med massa nya tågstationer. Hur många tågstationer har du egentligen? Fyra, för vi är även nu. Sen har vi fyra.
fantastiskt det där med ballongen alltså. Jag gillar ballongfärder. Kommer du ihåg det, att vi sa till dem som när vi spelade tennis, jag inte. Eller var du med då? Att, att jag vill ha ballongfärd när ett år som tennisgrupp. Ja, det var ingen annan som ville fira det. Nej. Vad konstigt. Alltså varför kom ingen på Monster Beach showen? Ballongen åker ju till dig nu. Ja, men ska jag se den då? Det är ju mer ballonger uppe, kolla upp i luften. Det är ju typ mer ballonger där uppe ju. Och där är en till ju. Jag ser ingen ballonger från det är jäkla, dig. Det är en jäkla lama i luften. Det är kul att de har lagt in en lama där faktiskt. Det är alltså, Maxis. Det är jättefå som har köpt biljett. Fan vad det är så hög. Jag gillar, och här en till ballong. Och det är en sköldpadda. Varför var det mindre som kom på den här än vad det var som kom på Här är en till. Oh. Sportvagn. Lite såhär orientalisk ballong. Orientalisk ballong. Va? Ja men det var en liten fin ballong. Ja men då så. Ja, den här Monster Beach showen gick åt helvete. Aj då. Vadå? Nej, jag har fortfarande fem. Jag har exakt råd att köpa frihetsgudinnan. Huh. Men då är jag 600 spänn över. De här soptipporna kan man ju inte sätta var som helst heller. Så det vi gör, vi sätter upp en ny sportvagnemang. 30 000 och så sparar vi nu. Alltså jag vill egentligen inte ta bort den här industrin som är här, men hur många tågpassagerare har jag? En av 500. En av fyra passagerare per dag. Undrar om det, jag inte, tror du att det hjälper att bränna, eller skitsamma, jag sätter ut den här då. Nej, jag har två bränner och de gasar ut över stan. Ja, oj, kollar du inte vinden då? Nej, men eller det blåser åt andra hållet så det är nytt. Ja, jag har fyra bränner nu. Det är avloppsvatten. Mycket skit i min stad. Om du har avloppsvattenanläggning behöver inga avloppsvattenrör. Stäng av dem eller riv dem. Är det här ett rör då? Då behöver inte jag, man kan ta bort alla de här bajskanonerna ifall man har anläggning tydligen. Bajskanonerna. Tydligen. Vad var det jag satte nu? En jäkla gäststuga i Järgården här. Rasmasser. Nu har en jävla massa rasmasser. Jag tror jag hade en här. Ja, här har jag en. Jäkla stor rasmassa här. Hoppas det blir en stor byggnad där nu. Vad är den andra då? Den är där har vi den. Slukar av zombies. Har du zombies i din stad? Jag hade. Och det här är också en kul grej. Detta är också en bild till Maxis. Den här jäkla backen här. Du ska se det här i videon sen inte. Det är ju världens bilbackar. Så jäkla berg-dalbana som går här. Nu har ju frihetsgrinnan, vad ska vi ställa den egentligen? Ställ den på ute på vattnet, typ vid stranden. Eller just du har ju ingen. Nej, jag har ingen. Du har ingen kust eller något. Jag ställer den mitt i Soplanda. Soplanda? Nej, jag bara döpte den till det nu, men vad fan. Jag ställer den där. Så vi kan köpa något här nu då. Big Ben kostar 550 000. Ja, nu har vi båda New York-attraktionerna nu då. Jag funderar på att sätta ut holländska väderkvarnen. Coolt va? Lutande torn till Pisa annars är ju rätt nice. Jackpot! Eller Kölnedom! Vem fan vill ha den? Spelhögkvarter, jag vill köpa ett nytt spelhögkvarter. Eller Stockholms stadshus. Eller Telia om det finns någonstans. Telia där nere någonstans, alltså jag känner det. Okej, jag ska sätta lutande tornet till Pisa bredvid tågstationen. Oh, det var dyrt, jag var 50 000 nu, jag hade 600 000 alldeles nyss. Ja, det är det, så är SimCity, det kan ändra sig fort. Jag ändrar sig inte, jag köpte frihetsgudinnan. Ja, lutande tornet till Pisa ska luta över den här jäkla dödsklipparna. Jag har inget kasino mitt i stan, så det har jag. Folk vill väl gå dit och spendera sina pengar. Jag kan rekommendera mig. Det är en massa vattentorn här. Så där, nu har vi lyftande tornet till Pisa här.
Det är kul att det är en spelhusskylt framför den också. Det är ju befolkningen nästan 120 000. Nej, jag stänger sådär. Stänger vi det här kasinot för Hazard spel. Jag vill inte ta bort det här kasinot, för då kanske den här roliga klyftan försvinner. Den roliga klyftan. Dödshålet menar jag. Ja, skitsamma, jag får förlora pengarna i det här lutande tornet. Så jäkla. Ja, det är en värd investering. Ja. Men varför alla de här teknologiska butikerna, eller fabrikerna? Ja, vi har inte tillräckligt högutbildade elever. Eller? Jag har ett universitet, så fan. Men har du inte alla skolor? Jo, finns? Jag har varenda sorts skola. Då ska jag bygga en studentbostad också, eller vadå? Ja, men det är bra att göra. Men varför byggde sådana fabriker ens om man inte hade några som var bra då? Jag tror jag uppdaterat. Fan. Jag har uppgraderat alla vägar alltså. Jag har inget kvar att göra alltså. Kaffeautomaten är bra. Vet du vad vi gör nästa avsnitt? Jag inte, så tycker jag att vi gör en ny. Eller ska vi göra det? Ska vi låta de tittarna avgöra det eller? Ja, skulle vi gärna göra en ny. Ja, vi gör en ny i nästa avsnitt, så bygger vi en ny, går vi till den här nya regionen. Och om den är dålig så kommer vi på något bättre. Behöver arbetskraft, men vadå? Fan, alltså jag vet inte. Jag vill hitta Telia, för ska se om jag kan googla fram det här någonstans. Tjäna 30 000 per dag. Ja, det var igår det. Sluta ljug. 95 000 har jag kvar. Shit, det är inte alls bra. Alltså, sportabonnemangen går jättebra, men de gillar inte, de gillar monsterbyrån förut, men nu gör de inte det. Men du kanske har fått med såna här höginkomstkunder då? Eller? Ska jag chansa på en ett världsmästerskap i fotboll då? Dra till med ett. Ja, för jag vill sända pengar till det. Ja, du har inte råd med det nu. Nej, men om det inte funkar så är det ju inte så bra. Nej. Så är det här arbetslösa människor som går på gatan, eller vad är det? Det är de som bor i din stad, är det? Jo, men kolla här är några. Man har sån här gul skylt om man får säga typ. Oj, ja, men då är det nog arbetslösa faktiskt. Mm. Vet du, jag stängde några parker innan. Jag har testat att ta bort alla mina bajskanoner nu. Ja, ska jag ta hand om din skit då? Men jag har ju en avloppsanläggning. Det här kommer spara mig ganska mycket pengar, tror jag. Ta bort vad det är nu. Vadå, ska du skicka det till Sims eller till Snop City istället? Nej, jag river bajskanonerna. För att det står så här. Om du har en avloppsanläggning så behöver inte du ha några rör. Nej, men det är klart. Har du avloppsanläggning? Ja, jag har två stycken typ. Nej, men då behöver du inte ha bajskanonerna. Visste du inte att det är viktigt att du stänger av dem då? Ja, jag rev alla nu. Mm, det kan spara dig rätt mycket. Men det är viktigt att du köper pumpar och sånt till den. Ja, jag har en stor bajsbassäng. Ja, men jag har fyra stycken. Ja, men ja, det är lugnt alltså för min del. Ja, det är lugnt, det är lugnt. Det är såhär reningsskit. Vad säger ni här då? Över 290 000. Jävlar vad det laggar! Din ambulans kommer till undsättning tydligen. Våra avloppsvatten blir fullare, vi behöver fler så det inte orsakar föroreningar. Men då har jag inte råd med VM. Aj då. Alltså, jag har inget kvar att göra. Liksom, pengar och tjäna. Jag kan sätta ut några med parker, sådana här dyra. Nu blir det lag som fan. Avloppsskalare, vi sätter ut den där. Park med vattenbassänkar. Ska jag slå till med ett VM nu då? Gör det. Du kan avsluta episoden med det kanske. Alltså det är så jävla riskigt. Ah, ja, okej. Okay. Nu är jag 27 000. Om det här funkar inte så är det ditt fel. Alltså. Mitt fel? Funkade inte förra gången. Jävla 122 000 invånare. Jäklar, vad det är lite nya grejer med pilarna här nu. Och det går väldigt fort som man ska. Alltså jag är så jävla rädd. Om man avbryter det får man inte pengar tillbaka, tror jag. Vågar du chansa? Det är du som har övertalat mig nu. Men då, har du gjort det? Oh shit. Jag skulle inte gjort det. 15 000 biljetter måste köpas.
Det är ingen fara, jag inte. Ja, men de är inte intresserade av fotboll i den här staden. Men, nej, jaha, okej, vad det så du menar? Vatten är renat i alla fall, så. Men vad fan är ditt problem, gammel man? Du har köpt det nu alltså då? Ja. Växthus eller tennisbana? Tennisbana. Vad är det här? Limousingarage. Limousin ska jag nog ha. Jag tror det var något nytt uppdatering att borgmästaren kommer typ kunna göra några cool grejer. Jag vet inte vad det var egentligen, men skitsamma. Kan man inte typ göra massa reklam för sitt event? För jag har ju fan ingen som har köpt en biljett liksom. Kan jag skicka alla mina invånare till dig? Nej, gärna. Vi har ju mycket tåg kommunikation. 2868 personer åkt tåg då. Okej. Det är ingen som har köpt en biljett. Vi får se hur det går i nästa avsnitt, inte, av SimCity. Det är inte mitt. Jag hoppas det går bra. Kanske. Vi kanske, ja, vi bygger nog en ny stad i nästa avsnitt. Vi ses. Hej då!